Så där, Jag ska bestämma en exponentiell modell för arean A av X kvadratmeter som täcks av vattenväxter X år efter mätningens början. Så det här då blir en exponentiell funktion. Då. så Vi får A av X är lika med C gånger E upphöjt till KX. Det här är standard för exponentialfunktioner. och Jag väljer att skriva den här metoden eftersom vi säkert ska derivera den här någonstans. och Då är det lika bra att skriva den här på det här sättet. Så Vad gör vi sen då? Jo, sen så ska vi försöka bestämma det här startvärdet och det här K. -t. Så... Om vi tänker oss då ett år så täcks 250 kvadratmeter i sjön och vatten växer. Åtta år senare så är det 375 kvadratmeter som är täckt. Så jag säger så här att när x är lika med 0 då är a av 0 då arean som är täckt den är 250. Och det här betyder ju då att när jag sätter in det här så får jag 250 är lika med C gånger E upphöjt till K gånger 0. K gånger 0 är 0. E upphöjt till 0 är 1. Så 250, det är mitt värde på C. Så då kan jag skriva om den här exponentialfunktionen som A av X är lika med 250. E upphöjt till Kx. Så då har jag löst hälften av den här exponentialfunktionen. Sen så vet jag då att åtta år senare, så när x är lika med 8 så är A av 8 lika med 375. Så då är det 375 kvadratmeter som är täckt här då. Så. Så det jag gör då är att jag ersätter A av x med 375. Jag ersätter X med 8 här och räknar ut k-värdet. Så då får jag att 375 är lika med 250 gånger e upphöjt till k gånger 8. Dividerar båda sidorna med 250. Så Då får jag E upphöjt till K gånger 8 är lika med 200, eh, förlåt, 375 delat med 250. Så Har jag möjlighet min räknare så kan jag se vad det här blir. 375 delat med 250. Har jag tur så blir det ett snällt tal, alltså 1,5 till exempel. Så E upphöjt till och så byter jag plats på 8 och på K så får jag 8K är lika med 1,5. För att kunna räkna ut vad K är så tar jag naturliga logaritmen på båda sidor. Så får jag att 8K är lika med naturliga logaritmen på 1,5. Och sen dividerar jag båda sidorna med 8 så får jag K är lika med ln 1,5 dividerat med 8. Och här då har jag mitt k-värde. Om man vill så kan man ju räkna ut vad det här blir för närmevärde. Jag kan ta ln 1,5 och dela med 8. Så får jag det där värdet. Men jag är inte intresserad av det. Jag tycker om att skriva exakt form, Så jag skriver svar här. A av X är lika med 250. Och istället för K så får jag det här. Så blir alltså E upphöjt till och så den här kvoten här. LN 1,5 delat med 8 multiplicerat med X. Sådär. Här har jag svaret. Sådär. Vill man skriva det här i, som ett närmevärde, alltså i decimaltal, då, så har vi a av x är lika med 250e upphöjt till 0,0507. skulle jag nog skriva. nog 0,0507x. Sådär. Det där är också ett alternativ.